Hallå allihopa och välkomna ska ni vara till en ny video. Och i den här videon så kommer jag att prata om spelåret 1992. Jag kommer bara ta lite information innan. Jag sa ju i min, vad ska man säga, informationsvideo att jag kommer att prata om filmåret också. Jag tror att jag kommer att slopa det just nu. Jag kanske kommer att komma tillbaka till det konceptet lite längre fram. Jag kommer bara köra på spel just nu. Och så får vi se om det blir intressant och relevant att prata om film helt enkelt. Så kommer det bli. Sen kanske ni har märkt också att det är lite mer ljusare just nu också. Och det är för att vi har faktiskt införskaffat oss en ringlampa. Någonting som både jag och min bror behövde, känner vi. Eftersom han gör ju också videos och det är ganska mörkt, speciellt nu under november är det mörkt inne i våra rum, så att vi kände att en riktig ringlampa kanske liksom gör det lite mer ljusare och lite mer bättre att titta på helt enkelt, så vi får hoppas att det blir bättre helt enkelt. Det var nog allt jag hade att säga, tror jag, om allt runt detta. Så jag tycker faktiskt att vi kommer att hoppa in direkt på plats nummer 5. Och där hittar vi Tiny Toon Adventures till NES eller Nintendo Entertainment System. Och det här spelet var ju någonting som jag fick när jag fyllde år, om jag minns rätt. Jag kommer inte ihåg vilket år eller något sånt där. Jag fick ju inte det på release eller något sånt där. Utan det var detta tillsammans med Flintstones Rescue of Dino and Hoppy som jag fick liksom som födelsedagspresent. Och är det någonting som jag kommer ihåg väldigt mycket så är det sista banan i första världen. Det här lite spökhuset eller man ska säga. Det finns ju lite spökkatter och grejer sådär. Väldigt kul spel helt enkelt. Bra plattformsspel. Inte överdrivet långt. Det är 6 eller 7 världar. Jag tror det är 6 världar och en sista bana. Helt enkelt, det är ett väldigt kul spel helt enkelt. Jag har sagt det ordet flera gånger nu. Fysiken kan vara lite så där lite annorlunda när man hoppar. Typ så här, beroende på om du springer och hoppar eller om du hoppar vanligt bara. Men det stör inte så mycket för att när du väl har spelat det tillräckligt länge så kommer du att lära känna själva fysiken, hur den funkar, så att inte du gör några misstag. Sen finns det ju flera olika karaktärer. Du spelar ju som inte Bugs Bunny utan han heter Buster Bunny. Och sen så har du lite sidokaraktärer då som, nu har jag glömt bort, men det är typ Taz, han heter någonting annat egentligen i Tiny Toons, men och han kan ju snurra, jag brukar inte använda honom så jättemycket. Daffy Duck heter han inte, han heter någonting annat, kommer inte ihåg helt hållet. Plucky Duck tror jag han heter. Han kan ju typ sväva kan man säga, eller liksom vifta på sina typ vingar eller händer om man ska säga. Den använder jag ibland, men främst är det nog Furball som kan klättra på väggar och sånt där, och det är ganska så smidigt och bra att ha. Så att jag kan definitivt rekommendera att spela Tiny Toon Adventures till NES. På fjärde plats så hittar vi Super Castlevania 4. Och som ni märker här nu så kommer det in lite Super Nintendo-spel, och det var för att Super Nintendo släpptes 92 i Europa. Den tog ju egentligen helt enkelt världen med storm kan man väl säga. Vi hade ju, alltså många hade ju spelat Castlevania 1, 2 och 3 sen tidigare på NES. Och sen så nu så kan man väl säga, ettan och trean var ju ganska likt egentligen, kanske fyran på det sättet att det är ett plattformsspel, medan tvåan är ju lite annorlunda, mer, inte open world, men det är mycket mer gå fram och tillbaka, gå till byar, köp saker och sådär.
fyran gick tillbaka helt enkelt. Eller kanske inte gick tillbaka eftersom trean var ju senast innan där. Och det var ju ett vanligt plattformsspel. Men det fortsatte helt enkelt på den genren som då trean var. Och anledningen till varför... Det här är faktiskt mitt favorit Castlevania-spel i hela serien. Och anledningen till detta är just för att svårighetsgraden tycker inte jag är superduper svår. Jag tycker att det är hanterbart. Det är... För jag, till exempel Castlevania 3 kan jag tycka är lite på gränsen för svår. Medan 4 tycker jag det är en hanterbar svårighetsgrad. Du har kontroll över hoppet. Liksom så att när du hoppar i luften så kan du svänga tillbaka. Du kan piska i flera riktningar. Och lite sådana här saker. Och visst, det finns de människorna som tycker att detta spelet blir lite för enkelt eftersom du kan styra i hoppet. Du kan piska åt vilket håll du vill. Och lite sådär. Men jag tycker att ett bra Castlevania-spel ska vara hanterbar svårighetsgrad. Så att alla kan spela det. Även de som kanske inte är lika bra på tv-spel ska kunna liksom ta sig an spelet. Och skulle någon fråga mig helt enkelt liksom, vilket Castlevania-spel skulle du rekommendera av de här Classicvania som de kallas, så skulle det vara Super Castlevania 4 på grund av deras svårighetsgrad helt enkelt. Så att det är därför jag sätter helt enkelt spelet på 4:e plats. På 3:e plats så hittar vi World Evolution starring Mickey Mouse and Donald Duck. Det här är ett spel som jag spelade väldigt mycket som barn på emulator. Det har flera olika stilar kan man väl säga hur man kan spela det. Man kan spela det själv och man kan spela det med co-op då såklart. Men grejen är att du kan... Det finns lite replayability på det. Ni som har kollat min Let's Play till exempel har ju sett att du kan spela igenom som Musse Pig. Och då har du liksom en sida typ. Medan när du spelar igenom som... Alltså spelar igenom spelet som Kalle Anka, så kommer du få lite annorlunda banor. Och bossarna i sig är samma, om jag minns rätt. Men det är lite skillnad. Och även samma sak om du spelar detta i co-op. Där en är Musse och en är Kalle. Så får du också annorlunda banor. Och därför så tycker jag att det är lite segt kanske. Gångstilen och springstilen är ganska långsam på karaktären. Men jag har väldigt stor kärlek till det här spelet. Jag har lite smått speedrunnat det här spelet. Jag kan lite trick. Och jag kommer inte ihåg exakt. Jag kan nog spela igenom det på runt 20 minuter. Alltså bara Musses väg då. Och jag kommer ihåg alla banor i huvudet. Musiken är jättebra. Min favoritlåt i spelet är den här... Det finns en värld där man är i en slags godisvärld eller någonting. Och så hoppar man på en champagnekork och hamnar upp i himlen. Den låten tycker jag är jättebra. Och det är inget dyrt spel heller om man ska skaffa detta till Sega Mega Drive. Jag tror jag köpte detta när jag började samla av allting. Så köpte jag detta för kanske 200 spänn boxat. Så att liksom oavsett om man vill hoppa på och spela detta på vanlig Sega eller emulator, eller kommer jag på nu, jag tror att detta är med på Sega Genesis Mini också, detta och Castle Evolution, så absolut tycker jag att detta är ett spel som man ska spela. Och ja, det är därför helt enkelt som det hamnar på 3:e plats. På 2:a plats så hittar vi Super Mario World. Och det är kanske inte så jättekonstigt. Det här spelet var launchspel till Super Nintendo. Och
Det är, alltså det är vad det är. Det håller sig jättebra fortfarande. Jättekul spel att springa igenom. I det här spelet, till skillnad från Super Mario Bros. 3, så kan du till exempel spinjumpa. Du kan ju mer eller mindre flyga egentligen i trean också, men du flyger på ett annat sätt egentligen. För i trean så tar du ju en sån här tanuki-löv och blir helt enkelt en annan, inte karaktär, men du får ju en dräkt liksom helt enkelt. Medan i Super Mario World så får du en mantel istället som du flyger med. Detta var också första spelet som Yoshi kom in i Mario-världen helt enkelt. Och genom Yoshi då så kunde du ju liksom äta upp fiender, du kunde äta upp de här äpplena som finns i spelet också. Du hade även lite collectible i det här spelet till skillnad från vad många av de andra spelen. I trean till exempel så visserligen kunde du samla de här grejerna som kommer i varenda bana i slutet där och få extra liv utav det, vilket du får väl, nu är jag lite osäker på om man får det i Super Mario World också, men däremot så kan du ju mer eller mindre 100% genom att du samlar varenda Yoshi coin helt enkelt. Och sen har ju det här spelet också flera exits, så ska man 100% på det hållet också, så finns det liksom 96 olika exits som man kan ta sig igenom och komma till olika delar av världarna och allting sånt där. Komma till en Star World och det finns väldigt mycket att göra helt enkelt i det här spelet. Jag brukar spela igenom detta på en till en och en halv timme ungefär. Men ska man göra allting så kan det ta lite längre tid i alla fall. Och egentligen så skulle väl jag kanske i collectibles syfte rekommendera Game Boy Advance-versionen som heter Super Mario Advance 2, om jag minns rätt. Ja, Super Mario Bros. Advance eller något sånt där. 2 Super Mario World. Och i den så finns det liksom menyer som visar att den här banan har du tagit så här många mynt i och så vidare och så vidare. Men som sagt, Super Nintendo-versionen är också lika bra skulle jag säga. Det är bara att den saknar den delen och lite andra små skillnader också. Samma sak där, Super Mario World finns ju överallt egentligen. På allt ifrån, skulle vi gå tillbaka i Super Nintendo, finns det på, det finns på Game Boy Advance, det finns på Wii, alltså Virtual Console, dock har de ju stängt ner Virtual Console på den. Wii U finns det på, Sega, eller inte Sega, Super Nintendo Mini finns det, Switch finns det på genom Switch Online. Så att det finns överallt, 3DS också genom deras Virtual Console. Nej, så att det här är ett jättebra spel, jättebra musik, allt är jättebra helt enkelt i Super Mario World. Så att det tycker jag absolut att de som inte har spelat det spelet borde ta och göra det. Så att det är därför det hamnar på andra plats i alla fall. Och på första plats så har vi inget annat mindre än Zelda A Link to the Past. Det här spelet tycker jag är ett av de bästa spelen som någonsin har gjorts. Och det är just för att det är så pass simpelt är det. Visst, okej, okay, man kan ta väldigt många argument med det här med Breath of the Wild är ett bättre spel för att det har så mycket mer i sig än vad A Link to the Past har. Ocarina of Time har mer saker i sig och sånt där. Men jag tycker att A Link to the Past, som då var det tredje spelet i Zelda-serien, gjorde helt enkelt, alltså, det var så perfekt när det kommer till 2D-grafiken. Jag tycker att grafiken i sig fortfarande står sig än idag om man jämför det med många andra 2D-spel. Jag kommer ihåg att jag spelade ett spel på Switch för några år sedan som hette Blossom Tales of King eller en sån där. Jag kommer inte ihåg riktigt. Blossom Tales
någonting, jag kommer inte ihåg riktigt. Men det var ganska inspirerat av det, men jag tycker att A Link to the Past fortfarande var bättre i grafiken än vad det var. Och det här var helt enkelt att du började i en värld, du gick igenom olika tempel, hämtade Master Sword, och så hamnade du sen i Dark World. Och då fick du hoppa väldigt mycket mellan Light World och Dark World. Och det är nog där som jag tycker är det häftiga egentligen, att det finns så pass mycket pussel, eller vad man ska säga, som gör att du måste tänka lite utanför boxen. Jag kommer ihåg bland annat det finns vissa ställen som så här, ja men du är van vid att kanske komma till Kakariko Village i Light World, men så fort du kommer i Dark World så kommer du inte till Kakariko Village förrän du har vissa items, till exempel en stor sten som täcker det. Ja, då måste du ha de här handskarna. Nu är det lite små spoilers kanske också för de som inte har spelat A Link to the Past, men det är helt enkelt helt fantastiskt. Det här är också ett spel som jag inte speedrunnar kanske. Jag speedrunnar fram till Master Sword brukade göra, och det brukade ta var 26 minuter eller någonting. Men spelet i sig kanske jag spelar igenom på 3-4 timmar. Och jag kan templarna någorlunda bra. Jag gillar det här spelet väldigt mycket helt enkelt. Jag brukar sätta upp att jag spelar igenom det cirka 3 gånger per år. Och ja, för att hålla minnet färskt helt enkelt, så att inte jag glömmer bort vad man gör i spelet helt enkelt. Nej, men jag tycker om det här spelet väldigt mycket. Det är få spel som kommer idag som kan slå det här spelet, tycker jag. Och visst, man kan säga som sagt det här med Breath of the Wild och sådana som God of War och massa sådana här, bara, men det är ju mycket mer avancerat tekniskt och allting sånt där. Fast jag som kanske är lite äldre visserligen, jag föredrar den här simpla stilen liksom, där jag vet exakt vad jag ska göra liksom, där jag vet jag har begränsat med knappar. Medans okej, God of War kanske var ett ganska så dumt exempel, men om vi sa Kingdom Hearts 3 eller någonting, som är mängder av saker man behöver lära sig egentligen, alla spells och allting sånt där, så föredrar jag lite mer simplare spel helt enkelt, än att jag ska behöva sitta och lära mig massa grejer. Nu rabblar jag på om massa andra spel såklart, men jag tycker som sagt att det här är det bästa spelet på Super Nintendo, ett av de bästa till Zelda-serien. Det kommer ett till som ligger där också i närheten. Vi kommer prata om det senare såklart. Men det här är ett jättebra spel helt enkelt. Och det finns ju också överallt på Super Nintendo Mini och Switch Online och allt det där. Så det var alla mina spel från 1992. Eller inte alla mina spel, men min topp 5 i alla fall. Och som vanligt så kommer ni få skriva i kommentarerna vad ni tycker om min lista och vad eran lista är. Jag har sett att någon skrev, jag tror det var Gabbe som skrev sin lista på 91. Dock var det, tror jag, topp 3 eller någonting. Kommer inte ihåg i huvudet, men jag vet att något av dem var Streets of Rage i alla fall. Ett spel som jag har spelat igenom också, som ja, jag har spelat igenom helt enkelt. Men i alla fall, så nästa kommer att bli 1993 då, i spelåret, och jag hoppas att ni ser fram emot det. Och annars så får ni ha det jättebra, och så ses vi i nästa video. Ha det bra, hej då!